Hej allesammans, idag är ni jätteinzoomade för vi ska testa Hiccups senaste sminksläpp. Och Hiccup har ju tidigare gjort penslar, ni vet att jag har pratat om dem så himla mycket. Jag älskar Hiccups penslar och de släppte tidigare i år också hudvård. Det har jag också pratat jättemycket om. En solklar favorit från det släppet har ju verkligen blivit både glow serumet, som tyvärr typ är slut hos mig, och deras Honey Glow Priming Moisturizer. Allting är superhärligt, det är egentligen ingenting som jag tycker illa om, men de har verkligen stuckit ut. Men nu så hoppar alltså Hiccup vidare till smink, och det här är deras eyeshadow palette Vibrant Nudes Volume 1. Och det här ska vara högkvalitativt smink som är gjort i Italien. Och jag måste säga att jag tycker att förpackningen är super fin. Och valet utav skuggor är för mig väldigt Vilma. Alltså det här är henne i en ögonskuggspalett tycker jag. Jag tycker det är superkul, det är super mycket fina skuggor här i, som är väldigt neutrala, som jag tror att väldigt många kommer tycka om. Men också inte bara fyra nyanser utav brunt liksom, utan det är lite mer här i. Du har lite koppartoner, lite guld. Du har något gråa, blått, grön historia här uppe, lite seafoam. Vi har lite beige, men vi har de här varma och sen har vi också de lite kallare bruna. Jag tror att det här skulle vara en jättefin palett för jättemånga av er. Och jag hoppas att kvaliteten håller. Idag när ni ser den här videon, det är också idag som den lanseras, och jag kommer länka den här nedanför. Det är en reklamlänk, och det är en reklamlänk som jag får betalt för varje klick ni klickar på den, och inte efter vad ni handlar, så att ni vet det. Men nu tycker jag att vi hoppar in i den här Hiccup-paletten. Men först ska jag börja med ögonskuggsbas, och jag kommer använda min nuvarande favorit som är Revolutions Ultimate Eye Base Eye Primer i färgen Light. Och den kommer jag lägga över hela mina lock, och det gör jag givetvis med en Hiccup-pensel. Det här är ju typ min mest använda pensel skulle jag säga, ifrån Hiccup. Det är deras Intense Shade 116 och det är deras platta. Den är perfekt att lägga på ögonskuggsbas med concealer och sånt i ansiktet, eller då för att skära ut cut crease och så, som jag älskar. Så jag lägger på ögonskuggsbas på mitt öga och så hoppar vi in. Så nu ska vi hoppa in i den här, och jag har lagt på ögonskuggsbasen och blandat ut det bara med en liten beauty blender, bara för att få bort all överbliven produkt. Jag kommer börja med en Hiccup 407 som är jättetrevlig. Och sen kommer jag börja med Naked som är en varm brun skugga. Ganska pudriga initialt i pannan. Det behöver inte vara något problem med det. Men det är inte... Oj. Okej. Okay. Wow. Pigmenteringen är galen. Nej, men det behöver inte vara ett problem med att de är lite pudriga. Det kan ju snarare vara en fördel, för då brukar de vara lite lättare att blända. Och det här har ju verkligen pigmentet ändå, det ser ju jag. När de är väldigt pudriga så kan de också tyvärr ha lite mindre pigment liksom. But that's not the problem here, det kan jag säga på en gång. Fenomenal fin färg. Oj, oj, passar perfekt till den här toppen, det kommer bli hur bra som helst. Jag ska ta bort det här skyddsplastet på paletten så ska vi se. Fin liten spegel, lagom storlek, jag gillar verkligen utförandet av paletten. Vid första anblick så tänkte jag, den ser lite, alltså jag, det är mycket space mellan de här, men det gör också att den är väldigt lätt orienterad och väldigt lätt att se färgerna och så. Så att det är inte någonting negativt, det växte på mig lite. Men initialt så tänkte jag, gud varför är det så mycket plats emellan dem? Men jag gillar verkligen hur de har formulerat paletten liksom, alltså hur den ser ut liksom. Oj, vilken fin färg. Det här är en av mina mest använda penslar från Hiccup, och det är också från det här sista Inside and Out setet. Någonting som jag dock måste säga, alltså de har tre stycken set med penslar. Det är Classic penslarna som är liksom, nu ska vi se här, vart jag har alla, nej, ja. Här, den, det är med den här designen på. Sedan har de Inside and Out som är den röda, den ser alltså ut så här. Nej, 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 inte Inside and Out, det är den senaste. Vad heter den här då? Skitsamma. De har den röda och sedan har de då den här svarta designen. Och jag föredrar de svarta av den anledningen att jag gillar valen utav penslar allra bäst. Och de är lite längre, vilket jag tycker är skönt att hålla i. Man får mer kontroll. Men texten på de svarta skaver av mycket fortare. Alltså en del av mina klassikpenslar har jag haft sedan Hiccup lanserade, och texten är fortfarande kvar. Men de här har jag bara haft kanske, jag vet inte riktigt när de släppte den här, kanske halvåret, året. Och det är flera stycken som nästan har skavt av helt. Och det är inte en dealbreaker, de flesta kanske inte behöver veta numren. Men jag vill ju kunna säga till er vad jag har använt för någonting. Så det är ett litet minus, inte avgörande, som sagt. Kvaliteten på Hiccups penslar är galet bra. Men det här är i alla fall 408.
en mindre pensel då. Och den kommer jag också lägga, jag ska skära ut ett half cut crease tror jag. Jag älskar att testa just half cut crease. Man använder många färger om man vill det. Man får testa lite mer avancerat eller vad man ska säga. Alltså den här är så fin, den här färgen. Det är en ganska basic färg. Det är en varm brun helt enkelt. Eller en väldigt rödbrun skugga. Men alltså den är jättefin. Och de ser inte ut som att de har något problem att blända ut. Nu när jag liksom har lagt dit färgen så börjar jag att röra penseln. Och då händer det saker ganska fort. Jag använder egentligen två huvudsakliga rörelser. Och det är snurra runt. Nu gör jag övertydligt att ni ska se. Snurra runt eller flytta fram och tillbaka. Det är de två olika som jag tycker om att använda mest. Jag går tillbaka till 407 som är den förra penseln. För att jag ska gå mer och mer fram och tillbaka. Det ser ut att blända superfint, superenkelt. Den här första färgen behöver inte vara perfekt. Jag ska ha en färg till över. Men jag vill att den ska vara ungefär där jag vill ha den. Och ungefär, inte bländad kanske, men uppmjukad. Den här i alla fall bländar jättefint och ger ett jättefint resultat hittills. Sedan tror jag faktiskt att jag tar färgen Run som är här uppe. Den är ganska ljus. Jag tar den på samma pensel, nej vet ni vad. Jag har lyxat till det med en tredje pensel från Inside and Out. Den här är helt enorm, ni ser på mitt öga. Och det är helt perfekt när man ska göra den här sweeping motionen på mitt och vill mjuka upp då. Och det här är alltså 410. Och jag tar Run som är en, den är inte jätteljus, nej men det var den inte. Jo den är ljus men inte jätteljus. Och det är som en ljus peach typ. Och sen bländar jag in den då i den här mörka. Wow. Jag tog bara en tröja på, eller en skjorta är det här faktiskt, en bara på en, alltså jag bara tog en som var längst fram i garderoben som jag inte hade använt på länge. Och den matchar så bra. Jag kan säga direkt att den här har minst lika fin formula som den mörkare. Superfina, supermjuka, bländar som en dröm. Jag blev direkt lite rädd när de slår upp mycket i paketeringen. Men kom bara ihåg att vara försiktig med hur ni doppar penseln, så är det liksom inget problem. Utan doppa helt enkelt inte för hårt bara i paletten, så ska det inte vara något problem liksom i vardagen. Men jag var liksom lite rädd då att de kommer bli lite pudriga och flyga runt lite med de här. Fäste på ögat och blända sedan så himla fint. Jag ska gå tillbaka lite till förra färgen som heter då Naked och förra penseln. Och bara intensifiera lite grann. Den ljusa är verkligen pigmenterad så den kan lätt slå över på den mörka. Så det är alltid bra att gå tillbaka om man verkligen vill ha den intensiva looken. Två stycken superfina matta skuggor hittills. I am very excited. Nu ska jag ta samma pensel som jag använde då till ögonfuktsbasen. Och det är alltså från Classic Setet. Det är Intense Shade. Som sagt, jag tror att jag har 8 eller 9 stycken av de här. Jag använder dem varje dag så fort de är rena. Jag älskar de här. Tar ut lite ögonfuktsbas och sen kommer jag nu, för att jag kan inte prata när jag gör det här, skära ut ett half cut crease på ögonformen. Så ska vi definitivt fortsätta testa lite mer. När jag har skärt ut mitt half cut crease så tar jag bara fingret. Och ett blottar av lite liksom excess produkt och sen bara mjukar jag upp kanterna lite grann med fingret. Alltså jag ska ju gå in med skimren och skimren ser ganska intensiva ut, så att jag är inte liksom superrädd att de inte kommer kunna täcka eller sådär. Men jag vill ändå, och jag tar alltid bort allt det här för annars kommer jag kladda på mig själv, för jag är som en 2-åring i kladdet. Sedan tar jag i alla fall, oj här är något hårstrå också, det går bra nu. Sedan tar jag penseln som jag använde förut. Och den mörka färgen längst ut och bländar in i den här. Och det är bara som sagt för att jag vill ha en, gud de här är så pigmenterade, du ser det bara. Det är bara för att jag vill att det ska vara en mjuk och fin kant här ute sen i ytterdelen när jag lägger på skimrarna. Men alltså de är verkligen jättefina. Jag vet inte vad jag hade för typ av förväntningar, alltså. Jag förväntar mig ingenting mindre utav Vilma. Jag vet att hon ger hela sin själ till Hiccup och jag vet att de gör ett otroligt hårt jobb liksom. Och med Svenska Krämfabriken i ryggen så har jag liksom svårt att se att det här inte kommer bli bra. Förstår ni vad jag menar? Jag har liksom ändå, jag hade inga förhoppningar samtidigt som jag hade hur mycket som helst. För att jag har mycket svårt att tro att de skulle släppa någonting som de inte är 100% nöjda med. Och det är ju onekligen, det funkar ju liksom. Jag ser ju att det funkar. It's really pretty.
Nu ska vi ta en helt ny sån här detail, nej vad heter den, jag kommer aldrig ihåg, Intense Shade, förlåt. Och nu ska vi testa lite skimmer. Jag är skittaggad på den här som heter Thoughts. Jag tycker att det som ser ut som en intensiv orgasm ifrån Nars. Och sedan så vill jag gärna testa The Tea, kanske lite, ja vi får se. Jag börjar i alla fall med Thoughts som ser ut att vara sjukt fin. Kom igen nu då, var riktigt fin nu då. Yes, kolla. Inga konstigheter med en pensel. Alltså nada konstigheter. Går på galet intensivt. Och så fin färg. Yes. Jag vet inte varför, men jag hejar verkligen på Hiccup teamet. Så himla roligt verkligen. Och den här är så fin. My god. Kolla bara, det där var liksom no effort. Alltså den var så fin. Jag vänder bara på penseln och sen går jag in på The Tea. Jag hoppas att den är lika fin. Kom igen. Den här var så intensiv, den här första. Ja, inte riktigt lika, eller? Nej, jag ska se här. Inte riktigt lika intensiv som den första. Jag ska bara ta lite mer produkt. Jo da, det var jag som mesa. Kolla. Lägg av, vad fin. Jag bara, vi ska do something neutral, det ska bli super enkelt, alla ska vilja göra det hemma. Och så ser jag ändå ut som ett cut crease queen. Drag queen på bästa möjliga sätt. Okej, formulan på de här är magnifika verkligen. Kolla vad fint. Helt galet vackert. Och jag är så taggad redan på att använda mer av den här paletten. Alltså den är verkligen så fin. Jag sätter på mig ett par fransar bara. Och sen så pratar vi klart om den här paletten. Men låt mig bara säga att I'm very excited. Så, jag la på ett par Nathalie fransar ifrån Depend. Jag gjorde en liten eyeliner för att jag hade lite problem med fransen. Orkade inte dra hela historien. Så jag la lite eyeliner, men jag har ingen vinge för det tyckte jag absolut inte behövdes. Så ser någonting lite wonky ut, så it's fine, it's fine. Jag tänkte att vi gör klart ögonen och jag tar då samma skuggor som jag har haft under ögat. Nu ska vi se. Jag letade där på en Hiccup Detailed Crease som är en mycket mindre pensel. Och sen tar jag Naked först och så här kan jag inte göra och ser ingenting där bortifrån. Sotar upp under mina ögon. Ett bra tips är också att se till att ni connectar här precis. Annars kan det bli som ett liten, en liten glipa mellan ögonskuggan under och över. Och det vill man inte ha. Gud, jag hatar basen som jag valde nu under ögonen. But it's fine. You can't be perfect every time. Sen tar jag bara någon helt random pensel. För att jag hade inga fler rena Hiccup-penslar nu. Och bländar in lite utav den ljusaste. Precis under. Och nyckeln tycker jag också är att man inte bländar ut för långt ner. Om man då inte vill ha den looken. Men det kan se ganska tungt ut ganska fort om man inte vill ha någon där uppe. Och sen kör jag min mascara. Min favorit är ju ifrån Essence. Och jag använder gärna den lila som är Volume. Men jag gillar de andra också. Och sen är looken färdig. Och där är jag färdig med min look med Hiccup-paletten. Jag fick en liten, ett litet sällskap här i famnen som ville ha lite närhet. Alltså jag tycker att den är jättefin. De matta bländar fantastiskt fint. De skimriga är galet fina. Och jag gillar verkligen hur looken blev. Jag gillar som sagt att den inte är, även om det är en otroligt neutral palett. Det är väl inte så konstigt att man släpper det första svängen. Så är det inte en tråkig palett. Jag tycker att det är en fin mix av olika saker. Jag kan se mig själv göra massor av olika looks med den här. Och jag tycker bara generellt att det är en jättefin palett. Så stort grattis till Hiccup, stort grattis till Vilma och Emil givetvis. Men Vilma får tyvärr majoriteten utav min praise. Och jättefin palett. Jag kommer som sagt länka den här nere om ni är sugna på att titta mer på den. Jättegrattis till den här lanseringen. Jag ser fram emot mycket, mycket mer vad Hiccup har att bringa framåt. Vad tycker ni om looken? Är ni sugna på paletten? Lämna jättegärna alla tankar nere i beskrivningen. Så syns vi alldeles snart. Ha det så bra. Hejdå!